Uppgift 19 eller uppgift 22 i matte 2a. Jane och Tarzan sprang ett lopp på 100 meter. Ska vara en annan. Där nu. Tarzan tydligen i det här uppgiften springer långsammare än Jane därför att Tarzan fick starta för Jane då. Sträckorna är smeter. Det är viktigt också. Information. Oj, det fick jag inte här. Som de sprang beskriv av de linjära. Okej. Okay. Sådär. Man kan se här nu att Jane springer fortare. Så det måste vara förändringskvot eller vad heter den? K-värde ska vara 4,7. Och Tarzan fick försprång ju, 210. Så ser det ut. Ange och tolka funktionens k-värde och en värde. 4,7 för Jane. För springer. Det är hennes hastighet. Och 3,5 för Tarzan. Fick försprång 210. Jane måste börja från starten då. B. Hur lång tid Tarzan sprungit då Jane startade. Så vi har B här nu då. Och nej, jag har ingen penna. Har vi 210. Har han hunnit. Och han, Tarzan har hunnit 210 när Jane startade. Och han springer 3,5 meter i timmen. Så om du dividerar den så 210 dividerat med 3,5. Så får vi 60 sekunder. 60 sekunder. Se. Han Jane ifatt Tarzan och i så fall när och var. Ska vi titta om den. Så det måste vara om han har hunnit. Så ska vi kolla vilken tid är det och var. Så 4,7 till S är lika med, oj förlåt. S är lika med S här nu då. De träffas. Så 3,5 till är där med 210. Så 3,5 till. 3,50. Så trär vi. Den här är 0. Så har vi 210. 2,1,2. Då dividerar vi med 1,2. 1,2. Så vår t nu är 210. Då dividerar med 1,2. Så har vi 175. 175 sekunder. Så var är Jane då? Så S är lika med 4,7 till 4,7 multiplicerar med 175 sekunder meter per sekund där ju. Det här är meter per sekund. Så har vi 4,7 multiplicerar med 175. Den vill inte exit. Multiplicerar med 122,5 eller 123,5 meter. Så de träffas i den stunden då. Vem kom först i mål och hur långt efter det var då den andra? Nu ska vi titta. Hon har sprungit klart nu. 4,7. Hon. Jane. Om vi dividerar allt den här. Så med 4,7. 4,7. Nej. Dividerar vi med 4,7. Så Janes tid är. Det var, den här blir 1.
Så Jane Steed 147 deler. Det Jane Steed. Og vi skal titta var han då när det är det. Så vi har 1000 också. Är det den som är lika med? Nej, förlåt. Det är inte den som jag tänker. I den tiden, var är han då? Det är den som jag vill prova. Skulle jag räkna. Så S är lika med 3,5 t plus 210. Så 3,5 multiplicera med 1000, dividera med 47 plus 210 S. Om vi räknar det här med vår räknare, så 3,5 multiplicera med 1000 dividerat med 4,7. Sen adderar vi 210. Så har vi 955, har vi cirka 955. Jag har ingen penna igen. 955 meter. Så Tarzan, när Jane är klart med loppet då. Tarzan är fortfarande 955. Så för att få veta svaret i det, så är det 1000 minus 955 är lika med 45 meter. Då ser vi att Jane kom först och klarade sig först. Och Tarzan är 45 meter lite efter.